Han är död. Han tror jag inte. Han är. Mycket bra. Mycket bra, Johan. Mycket bra. Alltid. Yes. Nu. Det luktar mål nu. Bra inget. Bra luktsinnet ännu. Mycket bra lurifax. Jag har inte lurifax. Jag trodde, var det inte det du satt på innan? Nej. Där är bra. Mm. Nej, där är det. Fantastiskt. Ja. Vad satt du på dem, va? Nej, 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 nej. Vad heter den? Skruvarinlägg. Heter inte den något då, eller så här? Jo, skruvarinlägg. Ja, jag tänkte nu. Mycket bra, mycket bra. Vi har börjat jobba som ett kollektiv nu, boys. Det gillar jag att se. Oh my god, vi är passning. Den är bortre där. Oh! Jag tror alltså ännu mer bortre, alltid bortre. Den är bara bortre, bortre, bortre. Åh, den är kort. Nej. Nej! Det är what? Mjau, mjau. What? Mjau, mjau. Mjau, mjau. Mu. Mjau, mjau. Mjau. Vi har en lärare som är kines. Så fort de vill ha uppmärksamhet så stirrar hon på den som pratar i publiken och säger mjau, mjau. Mjau, mjau. Är hon gul? Och häromdagen var det som svara tillbaka mjau, mjau. Det blev lite roligt faktiskt. Nej. Alltid, nu får du lugna ner dig här. Men alltid är du fan utskickad alltså. Amen. Adolf förlaget. Mycket bra, mycket bra. Och där kommer Robban. Jajamän. Fantastiskt. Jajamän. Jag blev tacklad så att vi får frisning. Vad är det för dischis? Vad är det för dischis? Jag ville svätta. Han blir dischis, what the fuck? Powershot. Kan man göra powershot? Nej. Den är allra längst ner. Jag är med på höger ytterkant. Men. Ja, nära. Ja. Okej. Bra. Oh my god. Fan, jag fick inte riktigt locken på det. Det hade varit riktigt bra annars. Riktigt man fint. Man måste vara bortre då locken kommer. Dennis. Nu så bort, säger jag när jag gör det där. Alltid. Ass. Oj! Nu! Och så styrs den. Okej, okay, jobbigt. Jag är gross. What? Åh, oh, kanske är offside. Nej! Oh. Fan, det var jättebra, men jag var precis där. Ja, jag alltid. Bra, god. Jag var fucking hög, men... Så. Han djurar! Han djurar! Och Dennis. Fan, så jag alltid. Det är så bra. Vilket djur det är, alltid. Vilket djur! Du gör det så tänkan. Du gör det så fint. Vilket djur. Du gör det så tänkan. Du gör det så tänkan. Du gör det så tänkan. Alltid, det var riktigt djurigt av det där. Nej, riktigt alltså... djurigt. Fantastiskt. Oh, yeah. Nej, det är väl frispark, det är väl frispark. Nej, nej, det är straffort. Nej, det är frispark. Rött kort med frispark. Ja, men då är det värt. Ska vi ställa oss på linjen, eller? Ja. Alla får linjen. Byter man kameravinkeln, jag ser inte målet. Nej, du kan alltså byta. Härifrån. Men jag ser inte vad jag står nu, men... Tryck på D-paden. Fantastiskt, tänker jag. Vad är jag? Hur är det tillåtet? Jag vet inte. Det där var ju fan en klackpass tillbaka. Och du inte fixa lagups. Jo, jag tänkte säga det. Jag har gjort det redan. Oh my. Åh, oh, vad bra det där är.
Vi gör det nu då. Ni ser det, gubbar, pacen finns. Dennis, passa inte mig, passa inte mig. Håll den vid hörnflaggan, Denkan. Håll den vid hörnflaggan. Okej. Okay. Det är mål som ska göras. Oh my god. Hej, Dennis. Ska jag skjuta? Nej. Till Denkan. Nej, det är för dålig vinkel, tror jag faktiskt. Nu saknar vi centralkamp. Okej, och så passar vi ut på inlägg från vänsterkanten. Men va? Passa ut här borta så gör jag ett missa. Men what? Vad händer? What? Fan, min största egot Robin alltså. Ja, bra. Nu ska jag passa ut i högerkanten. Det var bara med till rött kort. Nej. Från färgar där. Han kommer så sprintande, då vet man. Vi har ingen centralkam nu, boys, men... Alltså, hur vinner vi inte ens dem? Nej, det var dåligt. Jag började springa upp. Så jag var inte riktigt på skor från början. Åh, fan. CDM. Du har ju en till CDM som heter alltid Marify, eller? Jag har varit CDM hela matchen, liksom. Ja. Dattan. Oh my god, vad vi har mycket förväntade mål hela tiden. Ja, men vi kan ju inte göra mål, det är ju det. Mm. Hur kommer det sig? Jag vet. Fast vi har gjort två mål. Vi har alltid där uppe, det är ett stort liksom problem. Nej, vad menar vi du? Vi har detta, boys. Ja, vi har ju Denkan där uppe. Vi har ju 2-0 leder nu. Ja. Jaha, med ett rött kort. Ja, vi vinner matchen, ja. And I wonder what kind of second half we have in store for. Fy fan vad den är forced. Fy fan vad den är forced. Mycket bra, Robin, mycket bra. Och all the way skjut. Varför skjuter jag? Det är så dum i huvudet. Nej, det är ett bra skott, tänker han. Nej, det var ju bedrövligt skott allting. Ja, men det är ett bra skottläge. Det är ett gult. Det blev bra, det blev bra. Du stör han tillräckligt, jag är jättemodan nervös. Den här vinner jag. Trä! Oh, det är bra. Där kommer den. Men alltså, blir det ingen lock? Jag fattar inte det. Ja, men dra mig. Nice, Johan. But it didn't happen for them. Aj. Needed to be more accurate than that from the keeper. And a throw in then. Fan, vad är det? Dennis. I believe jag kommer göra något så dåligt nu alltså. Det där är bara fruktansvärt alltid. Den är inte bara dålig, utan den är otroligt dålig. Det var ju ett försök i alla fall alltid. Nu ska vi springa. Ja, nu springer han i ett streck. Jag trodde inte jag skulle nå det. Jag ville tackla. Du springer i alla fall för tre gubbar, så att det tar vi. Ska vi passa mig eller? Lägger på allting. Nej. Ja, det blir båda. Vi passar till allting. Det är bland dem. Vilket dåligt anfall. Nej, jag tänkte anfallet. Åh, oh, fuck. Bra, riktigt Johan, mycket bra. Det är bra, stabil defending den har varit. Det är tur redan. Du är offside. Oj, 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 vad han leker. Bra. Han läser honom som en lättläst nice bok. Okej, första på allting. Nej, men dra mig bak. Alltså, varenda av mina inlägg har gått precis över. Ja, men du måste... Det är nog min spänst. Du ska lägga... Lägg med typ early inlägg. Nu lägger du när du... Jag first touch, mannen. Hur ska jag lägga med early and first touch? Nej, där kan du inte göra det, men annars mer. Så att de nu kattar backlinjen, liksom. Åh, det är bra! Riktigt fint inlägg. Tror du köra bakre, va? Ja, det gör vi.
testar vi alla. Fan, det är så jävla jobbigt att hata målvakterna. Bra, Robban, det var viktig, viktig brytning. Duktig Bobbe. Det kan bli farligt. Vuff, Robin. Vuff, vuff. Valpen, bra tackling. Fantastiskt, Larsen. Åh, oh, vad fint! Fli, Robban! Åh, det är lite jobbigt här nu. Ja, ja, det är fint. De var två. Åh, oh, nej. Fantastiskt, Johan. Oj, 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 vad han gör. Nej, Robin. Nej, jag vet, det bara springa. Nej. Gör inlägg. Ja, visst. Jag är med på bortresta stolpen, om något händer. Damn, jag var inte med på den där. Nära brytning. Nej, men jag känner. Bra. Fan, vad skruvar de har? Jag har ingen pace. Fy fan, det är sweat också. Där. Oh my fucking god. Det är det, vad är det där? Kaste. Fy fan, vad tur. Det där är så flit. Ah, nej, den är för tidig, sorry. Den tar alla som vi har. Ja, vi har ett rätt kort med. Men det där är ju bara, det där är ju fruktansvärt. Ja, det ska, det ska inte hända. Stamina nu är ju inte prime. Stamina då. Waka waka. Han är fan lurig, den anfallen där alltså. Nej, nej, Robin, nu är alldeles för trött för det. Jag möter här. Nej, inlägg. Inlägg, okej. Nej. Jag vet inte vad... Nej, Robin, nej, men lilla rocketnutte! Vad är det där? Weak foot. Ja, men varför skjuter du inte Trivella då? Åh, bro. What? Beast? Da. Jag måste göra saker offensivt, för Robin gör ju inget offensivt. Oj, oj, oj. Vad är det för touch? Där har de ju flyt med. Bra, bra, bra. Nice, man bara ser hur den gula personen... Oj, oj. Nej! Nej, Robin! Vad ska jag göra med den slånen? Vänta till jag vänds bort! Dennis. Oh ja. Den är typ bra. Kom igen, jag kan. Alltid när du är trött, eller? Yes. What the fuck är det där för inlägg? Alltså... Den blir ju styrdes, men ändå... Bra, det är riktigt bra. Det är riktigt bra. Där är ni, alltid. Nej. Och vi går härifrån med... Nej, det är inte... Oh, det här var förlust. Vinner! Jag vinner. Upp och... Nu! Det måste bli måttelöst! Nej, jag hinner inte! Jag får dåligt sätt! Stammarna har ju fatt slut. Jag har ingen stammarna heller. Jag har två fyra som kan. Det där är flyt att det går igenom han också. Åh, oh, vad bra. Åh, oh, fy fan. Det här var en god vinst. Det här var en riktigt god vinst. Ja. Det var för nervöst där. Johan hade varit arg på mig med något fel. Jag blev lite så här. Jag tyckte, vad fan väntar du på? Du måste skjuta de här nötterna. Hänger inte med.
Det såg så suspekt ut. Det ser ut som att vi typ ville att det skulle misslyckas med att det skulle bli själv så här. Snälla, det finns en repris eller det där alltså. Om man kan gå på höjdpunkter.